Tjenare på er och välkomna tillbaka till del 2 av en resa genom fotbollens Europa. Där vi ska försöka ge lite framgång till FC Banants från Yerevan i Armenien. Detta klipp har vi valt att kalla övergångar och säsongsinledning, och det är exakt vad det kommer att handla om. Vi kommer gå igenom de övergångar vi har gjort. Vi kommer också gå igenom truppen vi har till förfogande denna säsong. Och även hur vi vill ställa upp taktiskt. Vi kommer också gå igenom de matcher som har spelats. Du har spelat en 4 matcher i ligan och några Europa League-matcher. Jag har spelat fram till dess så att jag är nöjd med hela truppen och ville få ut det här klippet när truppen var satt, vilket det nu är. Därav vi har spelat några matcher redan innan då. Och sen så slutligen ska vi gå igenom ligan, statistiken så här långt. Jag räknar väl med att det här klippet kan barka iväg bortåt 20 minuter eller något sånt. Men så får det väl vara då för den här gången. Då vi ska hinna med en del. Men nu går vi på och tittar på spelet och övergångar ska vi börja med. Vi sitter redan inne på övergångar här. Och var ska vi börja? Vi kan börja... Ja, vi börjar rakt uppifrån då. Brian De La Fuente, amerikan. Med 7 U20 landskamper och 7 U20 mål för USA då. 24 år gammal, kan spela centralt eller på en kant. Jag ska väl säga det att tanken är att spela 4-2-3-1. Så... Han är mer tänkt som en central mitt. Som vi kan se här så har han, kommer han från Chirac FC som är ett topplag här i Armenien. Var innan det i Ararat Yerevan. Så är ganska familjär med armensk fotboll uppenbarligen. Kom gratis, har startat 4 seriematcher, gjort 1 mål hittills, gjort en helt okej insats så här långt. Sen tog vi in Gegam Tumbarian, ung armensk försvarare, mittback. Kom ifrån Ararat Yerevan, har för mig gjort en start i ligan. Och gjorde det bra, får man ju säga. Jag är väl inte direkt tänkt som en startspelare. Mer backup där till Drobarov och Hakobian. Vi kommer till det sen. Sen har vi tagit in en rutinerad herre, Valery Alexanian. Ytterback, kan även spela mittback, men är mer tänkt att spela här ute då. Kom från Iran. Har gjort 3 matcher för oss. Alla i ligan. Alla som inhoppare. Och gjort det bra där. Han ska då backa upp den här killen. Samuel Piet. Belgare. Och är väl den största profilvärvningen vi har gjort. Kommer väl att dra ett tungt lass, både offensivt och defensivt från sin högerbacksposition. Och har hittills startat alla matcher. Vill inte komma upp i sån där topp-topp-nivå rent offensivt, men kanske kommer. Kom från Segunda Division B2, Esti Amorebieta. Har varit i Spanien sedan 2006. Spelat för Eibar, spelat för Amurrio, La Muela, Lemona, Conquese, Real Union och senast Esti Amorebieta. Har gjort 2 mål totalt på 172 matcher. Standard Liège-produkt från början. Intressant att se vad han går för den här säsongen. Här Haik Vosganian, 20-årig ung kille som vi då tog in då vi hade
ett litet underskott på centralmitt då vi ska spela 4-2-3-1. Så vill vi ha ganska bra bredd på det där mittfältet och tog in honom som ett, ja, ska man säga. Vi har våra två centralmitt och vi har två backup-spelare till dem. Sen har vi Voskanjan utöver det som ett femte alternativ. Så att det är väl ingen spelare som kommer spela alldeles. Jag tror inte han kommer spela alls egentligen denna säsong. Några inhopp kanske, vi får väl se. Sen har vi tagit in två lån på vänster mittfältet, offensiva vänster mittfältet, yttern där, då vi saknade helt spelare där, och då är det Chingiz Agabalayev, ryss, 19 år gammal, på lån från Anchi, kom här alldeles nyligen. Anchi Akademia har inte spelat en enda A-lagsmatch, så att det är ju ett osäkert kort såklart. Och så tog vi in ytterligare ett lån på samma position från FK Hommel, Vitryssland, Dmitri Sviridenko. Även han ung. Har gjort två matcher i Hommel. Vitryssland då, också ett osäkert kort såklart, så att det är väl den positionen som är just nu är mest osäker. Sen har vi tagit in en kille som heter Georgi Bagdasarian. Tog in honom också på det där vänster mittfältet ifall de där två inte slår väl ut. En mer rutinerad ska jag väl inte säga, men 21 år gammal, ryss, kom från CSKA Moskva, har väl inte heller någon större rutin som ni kan se, men vi kan ta en titt på rapporter. I mittfältare vänster så är han, ligger han på ungefär samma nivå som övriga, så att det kommer vara de där tre som slåss om den här platsen. Vi får väl se vem som slår igenom och lägger beslag på den när vi summerar lite längre fram. Det är i alla fall övergångarna som har gjorts. Inga spelare ut. Vi har lagt totalt 13 000 kronor. Alla de pengarna la vi på Tombarian. Ser vi på lagrapport, truppbredd, som jag sa, 4-2-3-1 brett är det som vi kommer att spela. Första alternativ är Stefan Gazarian, 31-årig målvakt med två landskamper för Armenien. Har varit här relativt länge. Ni kan se, hade en liten avstickare till Yerevan och Alashkert. Nu tillbaka då. Fyra starter, tre insläppta, två nollor. Så en helt okej start. Har vi backup i Ohanian, 23-årig målvakt. Kommer inte stå så mycket. Det är mycket att snacka om där. P1 har vi varit inne på, Alexanian. Båda de två här ute till höger. Två nyförvärv såklart då. Och här ute till vänster kommer Artur Avagian. Spela, 29-årig armenier. Fyra starter, 6-93. Kom ny inför säsongen från Ataşkert. Har i princip spelat hela sin karriär här i Armenien. En liten avstickare till Altay i Kazakstan på lån. Utöver det, inte mycket att säga, så har vi en yngre. Karen Harutyunyan, 21 år gammal, något mer defensiv i sitt tänk. Avagian mer offensivt lagd, eller vad man ska säga. Här har vi en stabil pjäs på 1,87. Avagian är ju något mindre och snabb. Ja, snabb är han faktiskt också, Harutyunyan. Men något mer
flexibel i sitt spel av Gagne. Så är det med den saken. Går vi på central mitt så har vi då Vlatko Drobarov som har startat den här säsongen oerhört svagt, Makedonien. Men och blev också petad sen av just Tumbarian som kom in, 20-åringen. Men ska väl få nya chanser snart. Och en ganska intressant karriär, startade då i Makedonien, i Skopje. Gick sen till Noprodok, TTX Tetovo, innan han lämnade för Mexiko. Kom sen tillbaka till Makedonien och har sen spelat i, ja, för oss då, sen i fjol. Sen är det då Hakobian, 19 år gammal. Egen produkt, 4 starter, 1 matchens spelare. Så att ja, han har gjort det bra och kommer att fortsätta spela. Och när då Drobarov inte riktigt kom upp i nivå så var det nyförvärvet Tumbarian som kom in senast här och gjorde det bra. Och håller väl Drobarov utanför startelvan för tillfället, så får vi väl se framöver. På det centrala mittfältet så har vi Nairi Minasian, 20 år gammal. Riktigt bra spelare för sin ålder. 4 starter. Snittar nästan 6 tacklingar per match. Passningsprocent på 90. Och en fysisk spelare med sina 15 i tackling. Inte så aggressiv, men ja, en intressant spelare. En spelare att hålla koll på. Egen produkt, vilket alltid är kul. Trots sin ringa ålder, redan 80 starter i ligaspelet för FC Banants. 5 mål. Bredvid honom då Brian De La Fuente, var inne på tidigare, nyförvärvet. Backas då upp av Lored Zion, som då egentligen är vänsterytter men kan även spela centralt. Har gjort 3 inhopp och ja, gjort det helt okej. Inget att klaga på där. Och sen Petrosian. Ungefär samma kvalitet som Loretzian. Något mer defensiv då. Försvarare kan han också spela. Och även han egen produkt. Har inte blivit några inhopp i ligaspelet. Gjort 2 inhopp i Europa League. Och spelat lite under försäsongen. Det var det om det centrala mittfältet. Ser vi på höger mitt, eller höger ytterpositionen, så har vi Aram Baragamian, 28 år gammal, en av de mer rutinerade spelarna i truppen. Egen produkt, varit i Banant ganska länge innan han lämnade för Ulises, Ararat, Yerevan och sen Ataşkert innan han då kom tillbaka den här säsongen. Har, ja, om man räknar bort de här 3 matcherna då, då blir det 193 matcher i armeniska högsta ligan, 13 mål. Kommer bli viktig här ute. Håller ungefär samma klass som 24-årige Vagn Ayvazian. Bra backup-spelare här ute till höger. Har varit i Armenien hela sin karriär. Impuls. Och sen nu FC Banants. Har gjort 1 assist på... Kan även spela centralt, ska jag säga. Och har gjort det några matcher. Spelat ute till höger de flesta matcher han har spelat den här säsongen. Och gjort det bra faktiskt. Med tanke på att vi inte hade en vänsterytter så spelade då Baragamian här ute, vilket gav plats för Ayvazian här ute, så att säga. Här ute har vi gått igenom de som kommer slåss om den här positionen. Det är lite oklart än så länge. Ser vi på centralt så har vi Petros Avetisian, 20 år gammal. Började med honom som offensiv central mitt. Egen produkt.
rosade väl inte riktigt marknaden så här i början av säsongen och petades då av Gyorgy Kulyon. Även han armenier, 20 år gammal, egen produkt. 2 från start, 2 inhopp och 6,70, så att fortfarande lite oklart om hur vill spela han eller Avetisian i den här positionen. De håller ganska jämn klass, ska jag säga. På topp har vi i alla fall Norair Goyzelian, 26 år gammal, 1,68 lång, så det är ingen targetspelare. Lever med på sin snabbhet. Han är inte så hypersnabb, men lever mer på snabbhet än fysik, kan man väl säga då. Startat. Han är egen produkt faktiskt. Har dock varit runt i både Impuls, i vitryska Torpedo och sen Ataskert i 4 säsonger. Den han nu återvände. Har väl inte haft någon sån där supersäsong med massa mål. Han hade en här i andra ligan för vårt B-lag. Sen har det väl gått, ja i och för sig, 2 matcher från, ja det är också i andra ligan i och för sig. I högsta ligan har de haft lite tuffare. 4 mål på 10 matcher är helt okej för oss. Här är inte någon liga, så att 22 mål på 41 där. Vi hade sen en utstickare till Vitryssland. Har väl inte kommit, jag gjorde en bra säsong för Ataskert. 7 mål på 12 matcher. Lite tungare säsongen, tyngre säsongerna efter. 8 mål på 26, 0 mål på 17. Och har nu gjort 2 mål på 4. Så vi får väl se lite. Vi har även Movsesian, 17 år gammal. Kan mycket väl få ett genombrott här i år. 2 inhopp än så länge. Kan nog bli några starter vad det lider. Det här var ett lite längre, en längre genomgång av truppen, vilket kanske var tvunget att göras på grund av att det är ju inga spelare som någon kommer känna igen, så det är väl lika bra att vi går igenom dem lite mer grundligt. Hur som helst ska vi ta en titt på matcherna vi har spelat. Program. Vi kan ta en titt här på Europa League först då. Där vi inledde mot Omonia Nicosia hemma. MOBH Banant Jerevan. Inför 5463 åskådare. Fick se ett mål. Goyzelian i 42 minuten. En ganska jämn match. 3-4 i skott på mål, 9-14 totalt. Blockerade skott 1-3, klara målchanser 1-0 till oss, 56% bollinnehav. Som ni ser så spelade vi här 4-4-1-1 då vi inte hade riktigt de yttrar, och det var lite, ja det var början av säsongen, så att vi hade väl inte riktigt fått ihop laget än. Startspelare ser vi från den truppen vi har nu. Gazarian i mål, Avaganian, Hakobian, Drobarov, Bergamian fast på en annan position. Så vi har laborerat en hel del med den här formationen fram till dess att vi kom fram till att vi ville spela. Hade egentligen samma formation men lite olika utgångslägen på spelare. Sen i borta mötet så förlorar vi, vinner ändå på bortamål tack vare att vi faktiskt gör mål. I den 78:e minuten, 1-1 gör vi då, de gör sen 2-1 i 89:e, men spelar ju mindre roll. Vi blir jävligt utspelade den här matchen ska sägas. Trots ett jämnt bollinnehav, 23-3 i skott, 12-3 på mål, klara målchanser, 6-1. Går vidare med blotta förskräckelsen här egentligen. Så jag att De La Fuente har kommit in i laget bland annat. Sen hade vi Pauli Iashi. En match de vinner i första matchen här på. Eller en, de går vidare tack vare en stabil seger hemma. Trots att vi faktiskt dominerar den här matchen.
7-19 i skott, 3-8 på mål. Klara målchanser 2-2, 61% boll. Trots detta förlorar vi 2-1. Det är väl egentligen Davatanjan som förstör det här. Själv från sin högerbacksposition. Försökte ändå göra ett... gjorde ändå ett försök att ta oss an det här. Kom väl inte riktigt upp i den nivån vi hade i bortamötet. Rent spelmässigt har boll, men skapar väl inte tillräckligt för att gå vidare. Och ska vi vara ärliga så har vi väl inte trupp att gå vidare längre än så här i Europa League heller. Ganska jämnt mot ett bra lag från Rumänien. Men om vi tar en titt på vad de fick efter de slog ut oss. Så fick, ja, de fick faktiskt Ordubazi Gymkent från Kazakstan. Ja. Lag de också slog ut. Det hade vi nog också gjort. Playoff. Fick de Young Boys klara 1-1 borta faktiskt och har sen chansen hemma om det är starkt. Det är starkt. Ser vi i ligaspelet här så har vi spelat 4 matcher, vunnit 2, kryssat 1 och en torsk mot Chirac som leder ligan då. Startade med 2-1 hemma mot Ararat Yerevan, alltså derby då. Ta ledningen efter 4 minuter. De kvitterar just innan paus och vi stänger den här matchen sent om sidor i 90:e minuten. Ursäkta mig. En match vi helt klart känner att vinna. 19-5 i skott, 6-1 i skott på mål. Bara 1-1 i klara målchanser, men vi dominerar ju det här. Och här har vi våran, den formationen vi då har kört senaste matcherna här. 4-2-3-1. Torskade sen mot Chirac. Inte mycket att snacka om. Även de var vi jävligt effektiva ska sägas. 6-11 i skott. 4-5 på mål. Klara målchanser 1-1. Men de gör mål. Det gör inte vi. Så är det ibland. Sen Atashkert hemma. Ganska jämn tillställning som vi kanske borde ha vunnit. Men det, vi skapar inga klara målchanser och får nöja oss med 0-0. De spelar väldigt defensivt också, ska tilläggas. Väldigt djupt med sitt lag. Sen senaste matchen så mötte vi laget som låg absolut sist. Gandzazar FC. I en match vi dominerar ganska klart. De har en del skott men inget sådär jättefarligt. Trots att de har 3 klara målchanser. Vi har 60% boll, 7-16 skott, 8 på mål. De ligger mer och försöker kontra, vilket ger dem en del klara målchanser som sagt, men de gör ju inga mål. Ett problem de har haft hela säsongen skulle jag gissa, för att de har väl inte vunnit ännu. Jo, en seger har de faktiskt mot Pionic. De ligger 2. Enda förlusten för dem. Och sen 3 torsk. Och vi parkerar än så länge med våra 7 poäng på en tredje plats. Samma poäng som Pionic. Chirac går ju som tåget som sagt. Och ja, bara 4 matcher in så man kan väl inte utläsa alldeles för mycket av den här tabellen. Vi ska väl inte gå in på så mycket stats för att det har bara spelats 4 matcher som sagt. Kan se tidigare vinnare Atashkert vann i fjol, annars är Pionic, Chirac, Ulises, ska vi se på dem. Var lirar de då? De måste ha, ja, de är amatörlag nu så att det måste ha genomgått någon förändring där. Det är skönt att de som amatörklubb spelar på Rörstan 53 000 liksom. Intressant. Pionic är ju annars
det laget som kanske genom åren har varit allra bäst i den här ligan. Spelar på Varskin Zargazian Antepkan Stadium inför 14 000. Har väl en hel del ligatitlar skulle jag anta. Om vi går på historik. Ja, de har vunnit ligan 13 gånger. 95, 96, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Så de hade ju en storhetsperiod, den första delen av 00-talet kan man väl säga. Ja, den 2015. Sen kom trea i fjol. Även vunnit liga eller kupperna en hel del gånger under samma period, så att de gick väl neråt efter det, kanske på väg upp igen, men får väl se. De är tippade sist faktiskt. Så att, ja, det var väl det. Har vi gått igenom det mesta. Tog lite över 20 minuter, 25-26 minuter, så att detta blev ett lite väl långt klippt kan jag tycka, men det var ju för att vi hade övergångar och var tvungna att gå igenom truppen lite mer genomgående. Men nu ska inte jag prata mer här utan fokusera på ligaspelet och återkommer med nästa klipp inom några dagar här antar jag. Något kortare då såklart. Runt 20 vill jag väl ligga på. Det är väl lagomt. Det här drog iväg lite som sagt, men nu ska jag hålla käften. Ha det gött! Hej då!